Sy en tretrådig rullfåll på Singa S14 78 overlock. Så här kommer den se ut när den är klar. Och min overlock är först inställd på en helt vanlig fyrtrådig overlock så här. Börjar sätta den här lilla spaken på R för rullfåll. Sen går vi ner till vänster på maskinen. Och den femma av de här två spakarna, den sätter jag på 1. Det blir alltså korta stygn, det är stygnlängden. Den andra, som är differentialmatningen, står kvar på 1. Här på sidan kopplar jag också bort kniven. Då kommer den att stå still. Vänster nål ska plockas bort och jag tar den här lilla insektsskruvmejseln och lossar och jag klipper av tråden också. Sen lossar jag nålen och tar bort den. Sådär. Nu ska vi ställa in trådinställningen efter vi har tagit bort nålen. Den första behöver vi inte ta eftersom där vi tagit bort nålen. Det var ju den här. Tvåan sätter jag på 5, trean på 5 och fyran på 6. Och sen är det bara att tuta och köra och sy. Jag låter tyget följa längsta kniven utan att gå för långt ut i kanten. Går du för långt ut i kanten så kommer du att bryta nålen troligen. Så följ fint längs kniven och då blir det så här snyggt. Och då viker symaskinen lite kanten. Sen kommer inte fransa sig. Det här går att göra i trikå också. Här har vi ett riktigt sladdrigt tunn bambutrikå. Samma sak här, jag följer längs kniven precis utan att den skär. Och då blir den slät och snygg så här. Men vill jag ha den vågig, då tar jag differentialmatningen och sätter den på max. Dessutom drar jag i tyget när jag syr. Ju mer man drar, ju vågigare kommer kanten att bli. Nu drar jag inte så mycket och då blir den inte jättevågig. Bara lite grann så här. Men det blir fint. Och så här ser de ut när de är färdiga. Lycka till!